Nancy. Nocturno, you radio, here!
28 tar det. Tidigt har vi en nummer 1. Måla nummer 8, Hugo Brenborn. Och sist nummer 28. Thank you.
Jag jagar då.
här. Ja. Man är snabb. Mål av nummer 19, Gustav Brage. Thank you.
drums as the drum.
34 i andra, så leddes den här turen som har 94-3 på Ola nummer 20 utan assist. Maximilian Kjellberg. Yeah!
ta lite.
Offside. Offside? Ja, just det. Förlåt. Spelare och publik och ledare och domare för en trevlig kväll.